Riksrevisionens rapporter om stödet till kommuner för ökat bostadsbyggande och om stöd till renovering och energieffektivisering. Och första talare här är Roger Hedlund, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Riksrevisionens rapport Stöd till kommuner för ökat bostadsbyggande har fått en omfattande kritik, och vi delar den kritik som har framförts kring rapporten eller kring stödet. Det har saknats tydliga riktlinjer, återkoppling och effekten av det stöd som har delats ut från staten. Trots de här bristerna så har vi sett ett fortsatt stöd utav den här så kallade byggbonusen under både 2017 och 2018 efter att det infördes första gången 2016. Och den här kritiken från Riksrevisionsrapporten, som man kan läsa i Riksrevisionsrapporten, har regeringen valt att lägga till handlingarna utan utvärdering, vilket vi anser är problematiskt i sammanhanget eftersom det handlar om så stora summor i statens budget, och då det behöver dras en lärdom utav vad de här effekterna har fått för effekt i slutänden. Den här byggbonusen kom ju som en del av migrationsöverenskommelsen mellan regeringen och den dåvarande alliansen, och det är det som ligger till grund för att man har tagit fram den här insatsen från staten. Och det är väl den anledningen också till att Sverigedemokraterna idag står här ensamma i kammaren och debatterar den här byggbonusen tillsammans med regeringen och Socialdemokraterna i det här fallet. Det har varit omfattande stöd till bostäder riktat mot nyanlända migranter i Sverige. I förhållande till det anslag som man lägger på utgiftsområde 18 som har hand om bostadspolitiken i Sveriges riksdag har det varit väldigt omfattande. Riksrevisionen noterar samtidigt i rapporten att bostadsbyggandet inte har varit tillräckligt trots de insatser som har gjorts på området. Och att många svaga grupper, unga som äldre, födda i Sverige har förbisetts i de här insatserna från regeringen. Ringa har gjorts för att ordna en bostadsförsörjning för dessa grupper på bostadsmarknaden idag. Vi har sett under väldigt, väldigt lång tid att befolkningen ökar kraftigt samtidigt som bostadsbyggandet inte harmoniserar i antalet byggda bostäder. Hade man valt att se de här problemen så hade kanske man i mycket tidigare skede kunnat se till att unga inte tvingades bo hemma utan att möjligheten att flytta hemifrån och komma in i vuxenlivet. Och att man kanske inte blev tvungen att avstå till exempel familjebildning. Eller att man istället får välja att bilda familj under trångbodda förhållanden. I sin iver att rädda ansiktet på den havererade migrationspolitiken så införde regeringen den här byggbonusen. Stödet som har anpassats efter en fördelning där 60% av stödet ska gå till de kommuner som har tagit emot en större andel migranter. Det finns en koppling till anvisningslagen eller bosättningslagen, vilket man vill kalla det. Och de som tar emot en högre andel migranter får också ett högre stöd. Man fördelar där utifrån de kvoter som man har enligt anvisningslagen som infördes 1 mars 2016. Och utifrån det så kan man då i slutet på november få tilldelat en andelen summa från staten för att användas av i den här byggbonusen. Och det är också enligt rapporten försvårat budgetprocessen för kommunerna att kunna anpassa sig och använda sig av det här stödet. Det är väl en del av orsaken till att man inte har kunnat fått så stor effekt av det här stödet från staten. Problemen med andra ord är flera, och effekten är en stor del av problematiken med det här stödet. En annat problem är att alla kommuner inte haft möjlighet att ta del av det här stödet i samma utsträckning. Oavsett om det handlar om en inflyttning till kommunen från andra delar av Sverige eller om det handlar om inflyttning av personer som är födda i ett annat land, alltså nyanlända migranter, så anser ju vi att ett stöd för bostadsbyggande ska gå till alla kommuner.
Det är ju trots allt så att vi har väldigt många tillväxtkommuner och regioner som är i behov av fler bostäder, men som idag har problem när det gäller tillväxten, då företag som behöver expandera och som behöver kompetensen inte har möjlighet att rekrytera på grund av den höga bostadsbristen som vi ser i Sverige. Och det här är ju såklart ett allvarligt problem, och där menar ju vi att man såklart i samma utsträckning ska ha samma möjlighet att ta del av det här byggbonusen. Någonting som staten, eller vad säger, som regeringen inte har möjliggjort för alla kommuner. På grund av att det är anpassat efter hur många migranter en kommun har tagit emot. Det här är alltså totalt kontraproduktivt när det pratar om att skapa jobb och skapa förutsättningar i integrationssyfte. Jag förstår inte här hur man har kunnat komma fram till den här lösningen, och den delar också Riksrevisionen sin bedömning. Sverigedemokraterna anser att regeringen bör utreda hur anslaget används. Vilka kommuner som kunnat ta del av det och vad anslagen används till. Vi menar också att stödet ska utredas för att dra lärdom för framtida utformning av stödet. Att stödet samordnas med kommunernas planering och budgetprocess. Och att man behöver se över återrapporteringskrav och uppföljning. Vi menar också att stödet inte ska föranleda att man ger förtur till migranter på bostadsmarknaden. Och med de orden, fru talman, vill jag yrka på Sverigedemokraternas reservation i betänkandet. Tack. Tack så mycket. Och nästa talare är Johan Löfstrand, Socialdemokraterna. Varsågod. Fru talman, vi ska idag debattera civilutskottets betänkande nummer 25. Och betänkandet behandlar då två stycken skrivelser från regeringen. Det är Riksrevisionens rapport om stöd till kommuner för ökat bostadsbyggande och Riksrevisionens rapport om stöd till renovering och energieffektivisering. Och i det här betänkandet så finns det en reservation från Sverigedemokraterna, och jag vill börja med att yrka bifall till betänkandet. Fru talman, i den del som rör stödet för energieffektiviseringar så finns det inga motioner eller reservationer, men jag vill ändå börja med att kommentera skrivelsen. Vi har idag ett stort behov av renovering och energieffektivisering av det stora bestånd av flerfamiljshus som finns idag. Renoveringsbehovet är extra stort i de utsatta stadsdelar som finns runt om i landet. Och det här är någonting som politiken måste adressera. Och det här problemet har funnits under en längre tid, och det var ett av skälen till att den förra regeringen processade fram ett stöd för att på så sätt stimulera ökad upprustning. Riksrevisionens övergripande slutsatser är ju att stödet till renovering och energieffektivisering inte har varit ändamålsenligt utformat för att på ett effektivt sätt kunna bidra till bostads- och energipolitiska målen. Och man säger bland annat att stödet har varit administrativt krångligt. Regeringen och jag själv instämmer delvis i Riksrevisionens iakttagelser och konstaterar att sökmodellen och stödet i viss utsträckning har varit krångligt. Men man kan också konstatera att behovet av någon form av upprustningsstöd är nödvändigt. Man kan också konstatera att om vi tittar på beståndet idag så har vi fortsatt ett oerhört stort renoverings- och upprustningsbehov. Och vi ser att runt om i landet så klarar man inte av att rusta de bostäder som finns. Och jag tror att det är viktigt att vi som politiker på nationell nivå ändå ser behovet av upprustning så att alla människor faktiskt ska få möjlighet till en god bostad. Och tittar vi runt om i landet idag så kan vi se att det skiljer sig oerhört mycket mellan kommuner. På vissa ställen så har man en blomstrande bostadsmarknad där bostäderna är lätt att renovera och där man klarar av att få ihop kalkylerna. På andra ställen så ser vi att bostadsbeståndet förfaller. Detta är en politiskt ansvar som vi måste ta hand om. Tittar vi sedan inom vissa städer och vissa storstadsregioner så ser vi samma utmaning.
Vi har stadsdelar där man inte renoverar bostäder, och då måste vi hitta politiska verktyg för att få igång denna renovering. Och det här tror jag är viktigt att alla politiker anammar. Så att diskussionen kring någon typ av stimulans framgent tror jag kommer att vara nödvändig. Även om jag tror att det är viktigt att ta lärdom av det som står i Riksrevisionens rapport. Fru talman! Riksrevisionens andra rapport behandlar stödet till kommuner för ökat bostadsbyggande. Riksrevisionens övergripande slutsatser är att stödet inte på ett effektivt sätt har stimulerat ett ökat bostadsbyggande generellt eller i de kommuner som har tagit emot nyanlända. Och även här så instämmer ju regeringen i Riksrevisionens iakttagelser om att stödet har varit svårt att följa upp. Att det varit svårt att utvärdera och det varit svårt att se om det verkligen har stimulerat bostadsbyggandet överallt bland de kommuner som har fått stödet. Men även här så framhåller regeringen och jag att stödet faktiskt hade betydelse och att skälet till att stödet, den så kallade då byggbonusen, infördes var för att regeringen tillsammans med Moderaterna, Centerpartiet, Liberalerna och Kristdemokraterna landade i att vi behövde stöd till de kommuner som tog ett extra stort ansvar under migrationskrisen. Och jag vill också framhävda att det stöd som fanns i väldigt stor utsträckning har gjort effekt på ett antal olika områden. Ett av de tydligaste effekterna som man kan se, det är att väldigt många kommuner idag har en bostadsförsörjningsplan. Någonting som var ett krav för att man skulle kunna söka stödet. En bostadsförsörjningsplan är ett oerhört viktigt dokument både för kommuner som kanske inte har så hög inflyttning men som framgent ändå ska vara framsynta i sin framtida utvidgning. Och självklart extra viktigt i de kommuner där man har en oerhört aktiv bostadspolitik. Jag tror framgent att fler kommuner skulle må bra av att faktiskt på sina kommunfullmäktige möten ha en aktiv diskussion kring hur man ska hantera sin bostadsförsörjning. Och om man nu tittar på hur bostadsförsörjningen ser ut runt om i landet så kan jag konstatera att det skiljer sig oerhört mycket mellan olika kommuner. Vissa kommuner tar ett väldigt stort ansvar. Det gjorde man innan stödet fanns. Det gjorde man när stödet fanns. Och det gör man nu även efter stödet har avvecklats. De kommunerna ska på olika sätt premieras, tycker jag. För att de tar ett ansvar för sina medborgare så att de ska få en god bostad. Vi ser samtidigt andra kommuner som inte tar ett ansvar kring bostadsförsörjningsfrågorna. Och här hoppas jag att vi i kammaren under hösten gemensamt kan resonera kring hur ska vi se till att alla kommuner tar ett ansvar för att människor ska ha en god bostad i hela vårt avlånga land. Och med de orden så vill jag tacka fru talman och övriga ledamöter i kammaren för det här anförandet och önskar er en trevlig sommar. Tack så mycket. Tack så mycket. Och på anförandet har Roger Hedlund, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack för ditt inlägg, Johan Löfstrand, i debatten. Jag skulle vilja läsa ur budgetpropositionen 2017, där regeringen skriver om den här satsningen. Bosättningslagen innebär en stor utmaning för många kommuner med tanke på det stora antalet nyanlända och den rådande bostadssituationen. Och att man mot den bakgrunden ser ett behov av att stödja kommunerna i deras arbete med att ordna bosättning till nyanlända. Och därför bland annat har man beslutat om en kommunbonus till kommuner som bygger nya bostäder och tar emot nyanlända. Där blir min fråga, varför väljer regeringen att prioritera bostäder till migranter före svenska medborgare? Tack. Tack så mycket. Johan Löfstrand, Socialdemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman.
Roger Hedlund frågar mig varför regeringen prioriterar att ge pengar till de kommuner som bygger bostäder och till de kommuner då som har tagit emot många nyanlända. Jo, vi är väl väl medvetna om att under de här åren så hade Sverige en väldigt stor migration. Och för att klara den utmaningen så gjorde vi en bred politisk överenskommelse där vi såg till att flera partier tog ansvar för en gemensam migrationspolitik. Och vi såg också till att ha ett system som gjorde att alla som kom hit skulle få en god bostad. Och för att kunna hantera det så behövde vi få kommuner som tog ett ansvar. Bosättningslagen var ju ett sätt att få flera kommuner att ta det här ansvaret. Men man vill ju, och jag vill, att fler kommuner också ska anamma ansvaret och faktiskt ta det faktiska ansvaret att ha en bostadsförsörjning för alla. Därför så införde regeringen den här stimulansen som byggde på hur många bostäder man byggde. Men också om man tog emot en större andel nyanlända. Jag tycker det är helt rimligt att de kommunerna som tog ett extra stort ansvar under den här perioden också skulle få möjlighet till den här extra stimulansen. Sen hur kommunerna använder stimulansen, det har ju varierat ganska mycket. Och det är ju det som Riksrevisionen kritiserar. Jag tror att de flesta kommuner som fick den här stimulansen använde den för att bygga nya bostäder. De här nya bostäderna gick inte i speciellt stor utsträckning till nyanlända. Men det skapade ju fler bostäder som människor kunde efterfråga i den faktiska kommunen. Tack så mycket, Roger Hedlund, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack så mycket, Johan Löfström, för svaret. Det står ju uttryckligen så här i budgetpropositionen att stödja kommunerna i deras arbete med att ordna bostäder till nyanlända. Det är alltså att man menar att det här anslaget på 1 miljard kronor ska gå till att ordna bostäder till nyanlända. Alltså inte att ordna bostäder i generellt syfte till alla de svenskar och alla de invånare i Sverige som idag lider av den bostadsbrist som vi ser i Sverige. 2016 exempelvis avsattes 5 miljarder kronor i bostadspolitiskt stöd från regeringen. Varav 1 miljard var till att ordna bosättning till nyanlända. Det visar på regeringens prioritering när det gäller bostadspolitiken och vilka grupper som är de viktiga grupperna inom bostadspolitiken. Och frågan är ju sen också, hur har kommunerna tolkat den här budgetskrivningen? Har det inneburit att man menar på att vi måste ordna fram bostäder här och med anvisning också till anvisningslagen som innebär en bostadsgaranti för migranter i praktiken. Att man har ordnat förtur i bostadskön. Att man har höjt hyresbidragen för att möjliggöra tillgängligheten till nyproduktionsbostäder. Det vet vi inte eftersom regeringen inte tänker utreda hur den här byggbonusen har använts. Och det tycker jag är allvarligt i situationen, att vi inte får reda på hur kommunerna faktiskt använt de här pengarna. Och med tanke på vad regeringen skriver i propositionen, att stödja kommunerna deras arbete med att ordna bosättning till nyanlända. Alltså inte ordna bosättning till svenska medborgare som saknar bostäder i den svenska bostadsbristen som vi ser idag. Tack. Tack så mycket, Johan Löfstrand, Socialdemokraterna. Varsågod, slutreplik. Tack så mycket, fru talman. Roger Hedlund frågar mig om syftet med lagen var att kommunerna skulle ordna bostäder åt nyanlända. Och anvisningslagen byggde ju på att kommunerna skulle ta ett ansvar så fler individer fick tak över huvudet runt om i det här landet. Det fanns ett sådant syfte. Det tror jag är jätteviktigt att påpeka. Vi ville att alla kommuner skulle ta ett ansvar i denna kris som Sverige befann sig i då. Men om man tittar på utformningen av kommunbonusen så hade kommunbonusen väldigt lite med själva skapandet av att ordna bostäder. Kommunbonusen, precis som Roger Hedlund beskrev tidigare, fördelades ju utifrån hur många bostäder som byggdes och hur många nyanlända som kommunen tog emot. Men hur pengarna användes sedan, det fick kommunen själv välja och i väldigt stor utsträckning så användes den för att hjälpa till nybyggnadsprojekt. Och jag tror att väldigt få av de nybyggnadsprojekten, de bostäderna som blev nya bostäder, de gick inte till nyanlända utan de blev en del av den allmänna stocken.
Så att på ett sätt har Roger Hedlund rätt. Kommunerna har tagit ett stort ansvar och gett många nyanlända bostäder. Men kommunbonusen har inte skapat bostäder specifikt för den här gruppen, utan den har skapat fler bostäder i hela kommunen. Och avslutningsvis så vill jag konstatera att de stöd som regeringen har lagt och som nu finns kring byggandet av nya hyresrätter, de stödjer ju inte Sverigedemokraterna. Och jag skulle ju vara glad över att så småningom få se hur Sverigedemokraternas bostadspolitik ser ut för att faktiskt främja fler bostäder för vanliga människor. Men den debatten återkommer vi till säkert i höst. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och det finns inga fler talare anmälda på listan till civilutskottets betänkande 25. Riksrevision.